Så där. Var tog Jenny och Jörgen vägen? Där är ni ju. Fina och klädda. Och hur har ni haft det sen vi såg sista? Jo. Va? Jo, vi har kört på. Ja, ni har kört på. Och röjt som fan. Ja. Ska vi gå ner och kolla? Det har hänt en grej sen sist. Vad är det som har hänt då? Vi har skickat in för skilsmässa. Va? Skämtar ni med mig? Har det hänt sen jag var här första gången? Ja, efter det. För att vi... Det är för mycket bråk. Det är för mycket bråk? Mm, det går inte. Är det kört eller? Vad ska hända här då? Ska ni ha kvar huset? Ja. Jörgen ska bo kvar med barn. Jag kommer bo kvar här. Jörgen ska bo kvar här med barnen. Och du då? Lägenhet. Någonstans. Någonstans? Men ni bor här tillsammans nu? Mm. Ja. Men är det du, Jenny, som känner att du har dragit i handbromsen, eller? Ja, det är väl mest jag. Ja. Men du kan ju vara ärlig nu också, för du känner ju på dig om det är kört eller inte kört. Nej, jag älskar ju Jörgen fortfarande. Ja. Så det är ju inte helt, jag kan inte säga att det är helt kört. Men du går och stör dig på honom. Så det här har jag aldrig varit med om. Att man går och skiljer sig mellan vi träffas första gången. Det brukar ju vara liksom en sån här, folk är så här glada och kör igång och nu jävlar. Ni är ju galna på riktigt. Allvarligt. Ja. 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 Det här är en jävligt ovanlig situation för oss. Alltså, vem bygger vi för? Bygger vi för Jörgen, Jenny eller för båda två? Jag vet faktiskt inte.